Okej, så innan jag gör den första beräkningen så vill jag illustrera lite notation här för det vi kommer att komma fram till, vilket ju inte är någon stor överraskning heller. Först bara påminna om det vi sa att var derivatan hade typ funktion till funktion, antingen generellt r till r till r till r eller x till y om vi vill vara mer specifika, att funktionen inte är definierad överallt. Och några väldigt enkla funktioner som faktiskt är definierade överallt är sq som är square, som bara kvadrerar ett argument, double som gör det 2 gånger så stort och konstant 2 som alltid returnerar 2. Vi kommer att komma tillbaka till den här kommentaren om att vi inte kan implementera det i Haskell i andra halvan av föreläsningen, men låt oss först gå in på ett par exempel på beräkningar av riktiga derivator. Så här är då den här första grejen, alltså derivatan av sq. Och nu vill jag illustrera hur det går till om vi verkligen vill köra definitionen och försöka beräkna derivatan här. Och då är det första vi behöver göra är att beräkna psi. För jag hade dels gränsvärde och dels den här psi, så var de två komponenterna som behövdes. Så psi har en typ som jag har angett här uppe till höger. Den tar alltså en funktion av ett argument och ger ut en funktion av två argument. Vilka argument? Jo, det är x och h. Så ni ser att första argumentet är en funktion, squaring i det här fallet, och sen kommer en punkt du vill derivera i och sen kommer det här hur långt ifrån den punkten vi egentligen befinner oss. Och sen är det vanliga uttrycket. Jag bryter ut 1 genom h här för det blir lättare att skriva så. Så det här ska alltså vara squaring av x plus h minus squaring av bara x. Så det här är alltså bara definitionen av psi. För att illustrera hur vi räknar ut en derivata. Så det är alltså fortfarande 1 genom h gånger och så en parentes. Vi expanderar x kvadrat plus 2xh plus h kvadrat minus x kvadrat. Vanliga algebraiska förenklingar, det är fortfarande 1 genom h. Vi ser här, om vi nu använder en annan liten färg, att vi kan stryka x kvadrat mot x kvadrat. Vilket gör att vi får kvar 2xh plus h kvadrat. Och nu kan vi dividera. Vi kan multiplicera in den här faktorn 1 genom h. Och då försvinner några h här. Notera att vi får göra det eftersom vi vet att h inte får vara 0. Så vi får 2x plus h. Så psi är ingen magi här, det är en helt vanlig funktion. Den har tre argument och om vi ger alla tre argumenten så får vi det här uttrycket 2 gånger x plus h. Om jag nu vill ta mig ett steg närmare det jag ska använda för deriveringen så vill jag bli av med argumentet h här. Så det är bara ett sätt att ta första och sista ledet i den här likhetskedjan och säga att om jag plockar bort h som ett argument, ja då måste vi ha en funktion och jag kan skriva den funktionen som 2 gånger x, x är min räckvidd här, plus. Så det här är den här notationen då när man har ett uttryck med en operator som är liksom hungrig på mer och då är det en Haskell-notation som jag tycker är ganska smidig att använda matematiken också. Så funktionen som jag får ut när jag applicerar psi bara på två argument, det är funktionen som tar 2 gånger x och adderar det till det h som man får in sen då. Okej, och här uppe hade vi sagt att derivatan skulle vara den här funktionskompositionen. Så låt oss lägga till ett argument x på båda sidorna. Då blir det alltså lim 0 av psi square x som vi just har definierat. Så vi har alltså lim 0 av
2 gånger x plus. Och nu är det så att vi har inte utrett egenskaperna hos lim så det är jättemycket. Men om vi tar gränsvärdet för en funktion som är kontinuerlig och är definierad även i den punkt där vi vill, dit vi vill komma. I det här fallet är det alltså punkten 0 som vi vill komma till. Och den här funktionen 2x plus, den är definitivt definierad överallt. Den är definierad i 0 och minus 1 och alla reella tal. Så att när man har en sån fin kontinuerlig funktion, då kan vi välja att bara beräkna den funktionen. Så i det här fallet så blir det ju då 2 gånger x plus 0. Alltså 2 gånger x. Ja, precis. Jag fick plats på skärmen här. Okej, så att derivatan av kvadrering i en punkt x är lika med 2 gånger x. Så om man nu vill sammanfatta det på punktfri notation, alltså derivatan av kvadrering, kvadrering som begrepp, funktionen kvadrering, den kan skrivas som 2 gånger. Vilket man skulle också kunna skriva då här, att derivering av upphöjt till 2 är lika med 2 gånger. Så funktionen som kvadrerar deriveras och blir funktionen som multiplicerar med 2. Okej, så det var alltså ett sätt att räkna med den här psi. Och nu säger jag inte så att ni måste plötsligt börja använda psi överallt i era beräkningar. Jag bara illustrerar att ibland när man plockar isär en matematisk definition i dess beståndsdelar så kan man ha nytta av de beståndsdelarna sen för att få en notation och förenklingar i för kommande beräkningar. Ibland så finns det för få namn på mellanliggande uttryck i olika mattetexter. Och det kan vara bra att hitta på sådana namn. Här hittade jag på först g och sen fi och sen psi. Man kan ju välja att klara sig utan grekiska bokstäver om man gillar det bättre. Okej, här var bara att det fyllt på i förväg så jag visste att det skulle få plats. Nästa exempel. Då har jag sparat ner resultatet från föregående beräkning här uppe i hörnet. Alltså hela den beräkningen, hela den sliden blir egentligen bara en enda, ja vad blir det, 10 tecken eller 8 tecken. Derivatan av kvadrering är lika med multiplicera med 2. Så att jag vill liksom bygga upp en sån tabell över olika egenskaper. Och nästa sak jag vill fylla på i den tabellen är derivering av en summa. Och notera att jag använder den här plus med ring runt som jag introducerade för några slides sen, som var punktvis addition av funktioner. Så här till på högersidan här uppe så har jag ju bara definitionen av derivatan som jag också hade några slides bak. Så låt oss göra samma sak här. Testa att beräkna psi på en f plus g med dessa två argument x och h. Och här har jag påbörjat, jag har skrivit 1 genom h gånger och så en stor parentes. Så låt oss fylla i den. Så vad är det som ska stå där? Jo, det är alltså f. Ja, nu behöver jag inte skriva det så där snett uppe. Det var därför jag skrev. Jag bröt ut 1 genom h framför för att kunna skriva lite större. Så det är alltså f. Oj, nu har min penna försvunnit. Sorry. Så f plus g är en funktion som ska appliceras på x plus h. Och vi ska subtrahera samma funktion f plus g applicerat på bara x. Och hela den subtraktionen ska divideras med h här borta. Okej, vi kan förenkla vidare. Det är fortfarande 1 genom h. Vad var nu definitionen av f plus g? Jo, det var egentligen att vi skulle applicera dels f på sitt argument, x plus h, och dels g på sitt argument, x plus h. Och sen här borta är det samma sak, jag får sätta en parentes för att hålla reda på minustecknet. Dels f av x och dels g av x.
Så nu har jag bara expanderat ut definitionen av plus med ring runt när den får ett argument. Och det här förresten, det som jag håller på med nu, det är det här equational reasoning, alltså likhetskedjor som jag håller på att använda. Någonting är lika med, alltså någonting är lika med någonting som är lika med någonting och så vidare. Och försöka komma steg för steg från ett vänsterled till ett högerled. Där jag kan argumentera för varje leds korrekthet. Det skulle vara ett H. Okej. Vad kan jag säga i nästa steg? Ja, det är fortfarande 1 genom H. Men jag kan sortera mina termer lite annorlunda. Jag kan sätta en parentes här och säga att vi har f av x plus h minus f av x plus g av x plus h minus g av x. Det enda jag har gjort här är att jag har flyttat den här termen ner dit och den där termen med minustecknet hit. Och nu kan jag känna igen, oj, nu ska jag penna igen, känna igen att det här är fortfarande ett, ja, faktum är att jag kan känna igen mer än så. 1 genom h av den första delen av det här uttrycket, det är precis definitionen av psi. Det här är alltså psi av f, x. Och den andra termen, det är precis psi av g, x och h. Så det jag sammanfattningsvis har, det är psi med två argument, med tre argument är lika med två andra applikationer av samma psi. Och då har jag skrivit upp här, okej, vad händer om jag tar bort argumentet h på båda sidorna? Om jag vill få bort argumentet h här. Ja, då har vi en funktion psi fx och en funktion psi gx. Och de funktionerna ska adderas. Och det har jag en notation för. Jag kan skriva här psi fx plus med ring. Ja, jag skriver inte så där långt bort. Psi gx. Så jag har alltså visat att om jag använder addition av funktioner till psis första argument så kan jag vara addition av funktioner på resultatet också. Okej, och i sista steget så handlar vi då om att derivatan, det som vi skrev längst upp på den här sliden. Derivatan ska vara gränsvärdet när vi går till noll. Av just den här funktionen. Det är det som står här uppe. Ja, alltså applicerat på x då. Och det är det här uttrycket som jag just har skrivit. Så jag kan kopiera ner det. Så gränsvärdet när jag går mot noll av en funktionsaddition. Och här kanske ni minns att jag definierade den egenskapen. Några slides bak. Ganska många slides bak faktiskt. Här, oj, sorry, för långt. Att jag sa att lim är linjär. Lim av en funktionssumma är gränsvärdet med vanlig summa. Så jag var borta på nummer 15 här tror jag. 15, ja. Så jag kan gå ett steg till här och säga att gränsvärdet i noll av den första funktionen, vilket är psi fx, vanligt plus gränsvärdet i noll av den andra funktionen, psi gx. Så det var alltså en egenskap hos lim, att lim är linjär. Och nu kan vi känna igen definitionen av derivata från det här och det här uttrycket.
Vi har alltså derivatan av f i x plus derivatan av g i x. Och slutligen, om vi nu har de här två leden, så kan vi känna igen punktvis addition av funktioner. Och om vi gör en liten ruta här nere, så får vi alltså att derivatan av f funktionsplus g är lika med derivatan av f funktionsplus derivatan av g. Så vi har alltså en slide förut definierat och kommit fram till en deriveringsregel, nämligen att derivatan av kvadrering är multiplicerad med 2. Oj, nu blev det lite skymt här uppe, ser jag. Och nu har vi kommit fram till en till deriveringsregel, nämligen derivering av en summa är summan av derivatorna. Jag menar, de här reglerna, båda två, är förstås regler som ni redan känner till. Men det här illustrerar lite grann av hur man använder likhetsbevis och hur man plockar isär funktioner och hur man använder lite grann funktionsnotation i de här olika stegen. Okej, det tog oss lagom till klockan 2, så då är det paus och vi samlas igen kvart över. Tack för mig.